Men hur är det på matsidan? För i natt så var ju vi liksom svinhungriga. Vi fick ju inte äta någonting. Men sen så letade efter fan någonting. Ja. Fick nej där. Men sen så går ju ändå folk runt och äter. Och då, jag menar, jag är inte så lätt irriterad. Men då kan man ändå känna att man vill veta lite vad som gäller. Så att ja. Vi vet. Då får du den nu. Tack. Jag vill inte egentligen säga det utan låta Marcus köra den grejen. Men är det okej att jag drar principen, ja, Marcus? Kör du, du är lite matgeneral. Och vi gör nu en inventering. Exakt vad vi har kvar. Och med den inventeringen till grund så kommer vi lägga en tänkbar matlista för vad vi ska käka och när. Tryggt? Ja. Ja. Bra. Det verkar vara populärt. Ja. Det är ju fantastiskt. En tom Philadelphia. Ja, men liksom... Hallå. Alla bor på hotell, tror jag. Ja, det känns lite så. Ja. Men någon har ju uppenbarligen mosat i sig en då, liksom. Det är lite lustigt också, för att det var några som var hungriga hela natten. Ja. Och allt det här står ju kvar. Ja, visst. Är man bara hungrig, man får precis det man vill då, eller? Det funkar. Nej, jag kan inte ens... Och en grej är den att det är så mycket smör, vi har ingen mackor, så det, jag vet inte vad vi ska... Vi har ju haft lite svårt att komma in i rutinerna från början, och det har ju varit lite grann att folk går och äter lite som man vill. Vi har ju ändå en 7-8 dagar kvar i alla fall. Svårt att säga, men cirka. Vi bör väl helst ha lite backup så vi klarar eventuellt fler dagar om det skulle bli försenat. Fetaost är ju jävligt gott i sallad. Ja, om man hade sallad. Det verkar som att det är slut på ganska mycket matgrejer. Alltså jag har ju inte ätit så mycket. Eller jag har ju ätit när vi har ätit måltiden, men jag har inte ätit så mycket utöver det. För att jag orkar inte gå ner i köket och leta efter grejer. Jag vet inte vad grejerna finns. Och jag har märkt att vissa vet mer än vad de säger, var grejerna finns. Men sitter lite och trycker på den informationen. Och det är väl egentligen Agneta som vet bäst var maten finns. Jag småäter inte så mycket. Det har varit lite kex ibland, men jag har hållit mig lite till de här mattiderna. Så att jag har inte ens reagerat på att det har bara blivit så. För fokuset har varit på så mycket annat, på jobb och grejer. Men det är klart, man blir ju sugen på en liten bit choklad ibland. Men... Jävlar, det är mycket sån här. Och sen har vi 10 burkar med kokosmjölk. Kokosmjölk, 10 burkar. Det är väl det. Sista middagen. Vi är på däck. En varsin burk kokosmjölk. Ja, men efter inventeringen här så har vi väl ganska bra koll på hur mycket mat vi har och inte. Och mat har vi. Det är väl de här små mellanmålen och snacksen som vi behöver styra upp lite grann. Vad som går åt i rätt ordning och så vidare. Så det är 6 nudlar per natt. Ja. Så lite och då är det, ja, men då är det ju till nattvakten. Ja, nattvakt. Men det är inte jättemycket så här nötter och sånt där. Däremot om man är lite saltsugen, upp med en skål oliver och ät. Liksom så att man istället för att gå och äta... Och var finns alla i skåpen där ute? Här finns det oliver. Här finns det oliver. Vi kommer ju ändå komma levande fram. Och hyggligt feta. Matsituationen tycker jag ändå är betryggande på något sätt. Det finns gott om mat. Det finns lite konservburkar och sen har vi vårt absoluta hemliga kort. Och det är det här frystorkade portionerna. Som får oss att alla smacka med läpparna och tungan. Det är ju så vansinnigt gott. Vi hoppas att vi hinner i mål innan de behöver tas fram.